Så här, då ska vi byta bränsletrycksregulatorn som sitter här. Och då kan vi börja med att ta bort vakuumslangen, tryckslangen. Då ska vi skruva bort den där. Det ska vara, om jag inte missminner mig, 10 nyckel. Verkar stämma. Och en ner till. Jag kanske ska ta bort den här först. Så, den ska vara att ta ut den här. Man drar lite grann. Komma. Där kom den. Nu ska vi sätta dit. Sätter vi dit den här adaptern. Och den tror jag att vi får sätta åt det hållet. Faktiskt. För att få dit bränsletrycksregulatorn. Så in med den här. Upp. Och så skruvar vi fast den. Sen ska bränsletrycksregulatorn på då. Och jag tror att det kommer att få bli någonting sånt här. Här kan vi. Då ska det här är en kopia på någon Aeromotive eller vad den heter. Bränsletrycksregulator. Och här är inlopp och under är utloppet. Så utloppet ska till det röret som går tillbaks till tanken. Den här kommer vi få sitta någonting sånt här. Typ. Kommer behöva stöttning, men frågan är om jag ska sitta så eller så ska jag se om jag kan hämta en annan. Här skulle det vara bättre att ha den sådär fast åt andra hållet. Så om vi gör så här istället. Så här någonting. Var nog tanken från början. Returen här. Så. Jag skulle ha en rak anslutning där nästan. Jag tar bort den här så länge. Den här stumpen lär vi inte behöva använda. Sätta något annat här. Hej. Så. Som ni kanske förstår så har jag inte riktigt klurat ut hur jag ska göra med det här. Så att I'm solving as we go. Typ. Någonting sånt. Sen behöver vi en slang. Kan jag säga det att slangkvalitet kan variera något fruktansvärt mycket. Så att jag har inte allt för höga förhoppningar på det här kittet som följde med. Bränsletrycksregulatorn, men man kan ju ha tur. Och det kan ju funka. Så den på den här. Steg 1.
ganska perfekt. Så AN6 funkar riktigt bra till den där. Då ska den på, frågan är om den här lilla rackaren räcker, det gör den inte. Och så har han längre än den där. Får ta den här och fimpa av då. Ska den på där och sen på dit. Givetvis göra en liten metallbricka från baksidan här ner hit, så den här inte hänger av själva kopplingen, utan den ska få sitta i en liten metallhållare av något slag. Men det här verkar kunna funka faktiskt. Vi ser om den här slangen räcker hit. Och den räcker också dit. Det var fantastiskt bra. Så där kommer den få sitta då. Vi får se om det funkar. Det var en lite mindre slang kanske. Så där, då har jag efter några timmars arbete, eller jag vet inte hur lång tid det tog, men gjort en liten hållare till bränsletrycksregulatorn. Vi får väl se om det kan tänkas funka här. Det är inte jättevackert, men förhoppningsvis funktionsdugligt i alla fall. Där. Och sen ska vi ha en skruv här. Jag kommer givetvis ta bort den här klockan sen. Det är bara för injusteringen. Ja, som sagt. Inte så värst snygg kanske. Men förhoppningsvis funktionsduglig. Jag borde ju hålla den där någorlunda på plats i alla fall. Så där någonting. Sen ska den här rackaren på också. Man ska lyckas med det. Kom igen nu. Se om det går med de här små klämmorna. De var väldigt precisa när de gick över. Funkar inte. Ta en annan klämma. Ta rätt verktyg istället. En sån här borde alla ha. Och själv, vad fan var jag med vidare ut? Jag bara dra åt det här då. Men nu sitter det i alla fall typ som det ska. Och lägga lite färg på den där sen också. Och så in med den här. Så. Kanske får byta ut slangen också. Den var lite satt jävligt dåligt. Eller sätta någon klämma runt eller något. Sådär, allt för idag. Vi ställer in bränsletrycksregulatorn. Den här. Så sen ska vi ta bort klockan här efter det är gjort. Men vi börjar med att vrida på, eller först ska vi säga hur mycket det ska vara. Det ska vara 3,8 bar, men den här mätaren står det PSI på. Och 3,8 bar motsvarar 55, strax över 55 PSI. Så vi ska upp ända hit bort. Och hur vi börjar med det då, det är att vi vrider på tändningen, för då kommer soppapumpen prima. Och då borde vi kunna prima några gånger, så ska vi se att soppatrycket börjar gå upp.
Sen ska vi även justera när motorn är igång, och då är det viktigt att den här är bortdragen. Alltså luftslangen här är bortdragen medans man kör motorn igång, för annars kommer det bli fel på trycket. För det här är för att reducera trycket när trycket går under, alltså när motorn bara suger, och sen ska den höja trycket när laddtrycket går på högre. Så vi börjar att vrida på tändningsnyckeln, så ska vi se om det kommer någonting. Kör! Du kan vrida på, pappa. Pappa? Ja, bara vrid första läget. Stäng av fläkten. Ja, vrid av igen. Vrid på. Nu, bra. Ja, okej, vrid av. Vrid på igen. Bra, vrid av. Och så vrid på igen. Vrid av. På igen. Kan vi kolla efter läcka här samtidigt. Kör på. Ja, kör av igen. Vrid på igen, eller vrid av och på. Kör några gånger. Fortsätt, vrid av. Vrid på. Vrid av. Ja, det är bra. Det ser ut som jag kommer upp till 20. Vänta, ska jag bara vrida på lite här. Kör igen då. 3. Vänta. Vrid på igen. 3 bar. Vrid av. Vrid på. Vrid av och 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 vrid på. Vänta. Vrid av och vrid på. Vrid av och vrid på. Nu kommer vi upp. Ja, vrid av och vrid på. 50. Vrid av och vrid på. 50. Vänta. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60. Okej, så 51, 52, 53, 54, 55. All right, kör igen. En gång till. En gång till. Av och på. Ja, det är bra. Så där, då har vi justerat upp grundtrycket någorlunda. Vi måste ju ha motorn igång sen så att pumpen håller på och pumpar och håller det här hela tiden. Men det är alltså så det går till. Och som tack till att när motorn är igång har den här slangen bortkopplad. Antingen här på bränsletrycksregulatorn eller ryck ut den ur insuget. Så att inte slangen eller vakuumtrycket eller turbotrycket kan påverka bränsletrycksregulatorn. Och det är alltså så man justerar in den. Sen ska det bara vara go.